Tjenare tjenare och välkommen till lite mer Crackback här på min kanal! Och idag tänkte jag faktiskt att vi skulle fortsätta med Thomekraft, men det kan även hända att vi blir tvungna att avbryta våran nya Thomekraft-utbildning. För vi är ganska många inne på servern som ni ser och många av oss eller många utav de som är inne just nu vill bege sig till The End och döda Ender Draken. Så vi får se om det kanske blir så att vi avbryter Thorncraft och ber oss till The End. Men vi börjar med Thorncraft och så får vi se om eh, vi helt enkelt ska till The End och döda eh, draken. Men det vi behöver göra i detta avsnitt är inte att researcha, för det har redan fixat, Vi ser. Eh, ska se om vi kan researcha i då. Det kunde jag inte göra. Ja. Men jag liksom researchar alla olika grejerna som man kan researcha i det här spelet så... Eh, vi behöver inte researcha mer, allt är färdigt. Vi har alla olika aspekter som finns här. Skitbra. Då kan vi äntligen börja med ”Research Our Expertise. som vi tänkte börja med i förra avsnittet. Men det var inte så för jag var så dum och inte fattat något för att man skulle tvungen researcha för att få fram de här två grejerna. Men nu vet jag. Jag vet även hur det fungerar, hur man liksom lägger ihop de här. Eh, så det vi behöver göra är att vi ska titta vad de här liksom hör ihop med. Och så ska man liksom bygga så att alla går ihop på något sätt. Eh, så vi går in och tittar i Aspects of Magic. Och så ska vi se här. De, det, läggs till, det läggs till nya efter, efter tidens gång. Liksom efter man researchar nya grejer. Men eftersom att jag har typ researchat allting så kan det inte lägga till så mycket. den här ser ni liksom primal aspekter. Liksom. Grund, grundvara. Eh, och då ska vi se att Motus har jag för mig, ja precis, går ihop med Air och Ordo. Så det vi gö ska göra då är att gå in här, och så tar vi Motus och lägger där. Och se då går, vi de, där, då går de där ihop. Och Motus gick ihop med Air. Så vi gör så. Eh, och ska vi se vad som går ihop med Air och... Eller vi fortsätter här från hjärnans håll här. Eh, vad har vi då? Ignis och Spiritus. Så då lägger vi en Ignis där. Eh, och vad går ihop med eh, den där fågelgrejen, vad den heter. Vad går ihop med Sensus? Det är Air och Spiritus. Så då tar vi Air på den. Ska vi se, Air, där. Eh, så då måste vi ha någonting som går ihop med Air och, eh, Air och Fire. Så vad har vi då? Vad har vi då? Lux, Air och Ignis. Ignis heter det, inte Fire. Eh, så då ska vi ha Lux där. Och då går den ihop. Wow, Magic! Wow, Fancy. Eh, men då ska vi säga Discovery. Så då ska vi helt enkelt högerklicka på den bara. Research completed, Research expertise Så då tittar vi här, då är vi klara med den. Eh, knowledge is power. Men det som är positivt nu det är att om vi tar den här som jag har här. Eh, 'Taking it all' Så ser vi nu vad de går ihop med. Så det är bra, så nu ser vi till exempel att om vi bläddrar till där så ser vi vad som går ihop med den där. Och då ser vi att det är Ordo. Och då kan vi sätta den där. Och så tittar vi som går ihop med den, det är Air. Så då sätter vi den där. Och så tittar vi på det där lilla som jag har där. Det är den där fisken. Det här eh, Potentia. Så sätter vi den där och den där har inte vi. Vilken är det vi saknar? Hm. Vi fortsätter med den där sen. Vi tar någon annan så länge. För tydligen så har jag inte researchat allting som jag trodde att jag hade gjort. Fail! Eh, så tittar vi i den här igen. Då kan vi få You need scribing tools and paper to get research notes. Okej? Okay. Paper och scribing tool. Subscribing tool, haha. är är Construction Table. Ingen aning om vad det är för någonting så jag tänker fortsätta med Research Mastery. Så då fick vi en Note. En sån där liten Research Note grej. Uh, boken behöver vi, <laughs> den vill vi helst ha. Så då går vi in här, hoppar i den där och här ser vi alla. Då tittar vi, den gick ihop med Och Ugglan gick ihop med er. Och den gick ihop med... vad var det? Det gick ihop med bland annat Motus. Och gärna gick ihop med... Ignis? Jajamensan. Men då är frågan, vad går alla ihop med? Är går ihop med... Mm. Eh, med Lux. Och Fire går ihop med Lux. Så det är om vi gör så här. Så. Gick inte. ska jag bara. <laughs> Vad går FIRE ihop med? Okej, okay, ska vi se här vad vi har för någonting som går ihop med FIRE eller IGNIS som den heter. Då har vi ju den. Den går inte ihop med... Vart har vi någonting som går ihop med IGNIS? Den går ihop med IGNIS. Om vi så. Och så sätter vi en IGNIS där. Nej, jag skojar bara. Vi sätter den där. Så då har vi en rak linje där. Och vad går den där ihop med? Det är... Är och... Ordo. Går det tror tro? Ja det går. Då ska vi bara få ihop dem där. Och motus som görs gör sådär. Och så sätter vi... Nu chansen. jag mig bara loss här. Fulltös, tös medvetslös. Men vad går det ihop med den där firren då? Jag kan inte sätta... Oh, det gick! Så! <laughs> Fint! Inte vad jag fattar vad jag gör. Då och då fick vi... Fick vi nästa del här, 'Research Mastery' Forbidden Knowledge. Ingen aning om vad den gjorde. Eh, det verkar som att vi ser allting nu. Eller något. Nej, jo. Ser vi alla olika? Okej, okay. Det var tydligen bra. Vad är det här? 'Research Duplication' Den tror jag inte riktigt jag behöver just nu. Men det är om vi skulle göra den där Deconstruction Table. Deconstruction Table. Då behöver vi Scribing toolen och papper. Och sen ska vi se här. Då trycker vi på den, Deconstruction. Går in där och så gör vi så. You run out of ink. Nej det var jag inte alls gjort, jag hade det hade i handen. Men den där blixten. Perdito. Jag har ingen aning om vad den går ihop med, faktiskt. Men då börjar vi härifrån då, eller från då kör vi Ignis igen. Och den där går ihop med... Vänta, ska vi se. Den går ihop med den... Och, vad går den ihop med? Så där om vi i och för sig... Motus går ihop med... Så då vi gör här. Uh, Viktus och... Perito. Och så sätter vi en... Vad var det jag gjorde nu? Ehh... <laughs> Mo så. Trodde jag. Mortus. där. Där då? Varför kan jag inte sätta ut den för då? Jo, så. Det laggade bara. Oh, schysst. Uh, men vad är det mer med den? Det är... Vad går skallen ihop med igen? Det var... Så det är om jag sätter ut den istället. Så tar jag bort den och så sätter jag en... En sån där kanske. Ja, så. Då har vi ett streck där. Då är det på, ska vi bara få ihop någonting med den där. Då har vi... Lagg. Eh, den var... Jag ska vi se här. Mm. Vad har vi mer? Den. De går inte ihop. Nej, det gör de inte. De går inte heller ihop. Ay. Mm. Vad snurrigt det här blir nu. Vi måste ha någonting som går utifrån den och då har vi antingen den eller den. Så om vi sätter en sån där. Då måste vi ha något som går till skallen också. Vilken snurrig mod det här var. Så om vi gör här då. Ta den där. och Sen... Vad gick den där ihop med? Skoja bara. Åh vad jobbig den här modden skulle vara. Men. Vad hade vi som gick ihop med den där blixten? Det är antingen... Permittatorn. Vänta, om vi är så här. kan jag sätta en till där? Nej, då går det inte ihop. Men om jag tar... Vi bygger ut den där till mitten istället först. Och då har vi bland annat Gellum. Då är Fire där, Run out of ink. Aha, måste ha i describing tool. Um, för jag felar så mycket. Jag ska se om jag ens har nog. ink. Det har jag inte så jag får faktiskt be mig att döda massa små bläckfiskar. Så springer vi fort här, It's like Speedy Gonzales. Uh, eller någonting. Nu ska vi se, har vi några bläckfiskar här? Har vi nog. Bläckvards? Dåligt med dem. Syns de bara på dagen eller? Det ska finnas bläckfiskar på nätterna också. Histar, Det är inte det jag vill åt. Mm. Det här var jobbigt. Men jag går in och ser vad man behöver Skribing Scribing ...den. Eh, scribing Eh. Black power, Black Dye, okej. Okay. Då behöver jag alltså bara springa bort, hem igen. Jag behövde inte ens lämna hemmet egentligen. Jag behövde bara ta lite svart svart till och det ska jag ha uppe i mitt rum. Så att säga. Så ska vi hem igen. Rup. Superhopp. Jag kunde i och för sig bara hoppat upp på balkongen och kommit upp i rummet direkt men så smart är ju inte jag. Ska vi ha vi black där ja. Black, bla bla Och då får vi Petal och så ska vi ha Suddingar. Så... Men nu, nu tappade jag den. Och nu kan vi göra en ny. Ska vi kunna. Där, Scribing tool. Fel. <laughs> Var tog den vägen? Där. Jag hatar när den flyttar sig så Så. Så kan vi göra en till. Vi kan göra två stycken men ändå igång. Så. Jag har två stycken scribing tools, du kan ha en i baggen hela tiden och sen så kan jag lägga in en i bänken. Jag vet att den är tom, så. Eh, den får vi fylla på sen. Men, då fortsätter vi. Vad går upp med fire och hjärnan? Eh, då har vi den någonstans. Där, spiritus. Nej? Nej just det, vad dum jag <gär> Om jag gör så. Nej det där går inte. Men om jag sätter någon ah, Vänta! Nu börjar det. Nu trillar poletten ner eller vad man säger. Om jag sätter en sån där nu. Så, då går det ihop där. Och sen behöver jag någonting som går upp med hammaren. Och en hjärna. Och hammaren har... Som vi gör så bara. Åh! för fan vad dum jag är. Okej nu vart det, det jätteenkelt. Discover. Nu har vi destruction table i den här. When talk taking a good... Okej, okay, Då ser vi hur man gör en Deconstruction Table. Jag har ingen aning om vad den har för användning till. We'll uh, Will be simply... inte blah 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 blah. Okej. Okay. Vi tittar vad det där är sen. Uh, just nu fortsätter vi att researcha för det är lite småroligt. Advanced Node Tapping. Ingen aning om vad det är för någonting men det ska vi ta reda på. Så då ska vi se. Uh, där har vi den och den går ihop med Blixt eller Ordo. Då kör vi Ordo. Och sen så har vi den där eh, springande nissen där, Mo Motus. Och det går också ihop med Ordo. Så om vi tar den till Ordo här. Eh, och sen så har vi något som går ihop med Ordo. Vad har vi som går ihop med Ordo, Ordo, Ordo. Där har vi. Mm. Nej, där hade vi inte heller researchat. Så den skiter vi den tar vi ur också. Kastar i här. Eh, men har vi någonting mer vi kan researcha? Här kan vi Få en bättre, troll, ett, bättre trollspö. Hmm. Eller någonting med alchemy. Artifice, Gollum Hungrychest. Hungry chest. Hmm. Kan jag få en Gollum? Eh. Alltså det finns så mycket i det här packet så jag... Men jag vill liksom bli klar med första sidan direkt och då måste jag researcha mera. <laughs> eh, så jag tror att vi gör så att i det här avsnittet eh, att vi faktiskt säger att vi är klara med den här avsnittet nu. Eh, vi, vi, det hände inte så mycket avsnitt, avsnittet egentligen men vi kom fram till hur man researchade, eh, researchade den och den och den. Eh, så vi det, det, vi, det hände något men inte så mycket. Så till nästa avsnitt tänker jag faktiskt förbereda mycket mer, jag tänker göra lite mer. Eh, liksom researcha, se till så att allting är klart så att jag kan göra allting i böckerna. Men till nästa gång får ni absolut inte glömma klicka på gilla knappen, dela och prenumerera. Så hörs vi i nästa avsnitt. Tack och hej, livsdeg. Boja. Photos or videos wirelessly to devices around your home simply by connecting external USB 3.0 or B-sat storage devices.